Jag undrar vilka som hänger med imorgon. Det här är min dag. Alla ska vara där. Det här är ett sommarställe alltså. Ja, det är Ulle. Jag trodde det var din farmor och farfar ställe. Min farmor och morfar har ett superfint sommarställe. Ulle? Ja? Var åker du? Vem ska jag hämta er? Jag tror jag sover över här faktiskt. Okej, men ni ringer imorgon? Ja, det gör vi. Ha det så kul nu. Tack så mycket.